Nu befinner jag mig i en av flera montrar som jobbar med VR i klassrummet. De sista två åren så har vi sett en trend för mer VR-prylar som erbjuds. Det här året så har kanske trenden mojnat en smula i takt med att man tror jag börjat upptäcka att VR har vissa begränsningar pedagogiskt till förmån för AR som ju både Microsoft och Apple och Google har kommit att sikta in sig lite mer på i närtid. Men det är fortfarande så att det finns vissa typer av applikationer som intresserar när det kommer till VR. Det kan handla om att gestalta och visa objekt som är svåra att visa i den fysiska världen, och där just att se det i tre dimensioner tillför någonting alldeles speciellt. Det kan handla om anatomi till exempel, kunna titta in i celler, se på atomnivå hur saker funkar, eller göra en rymdexploration någonstans till Mars eller Pluto eller vad det är. Den typen av saker kan VR vara ett fint tillskott för. Om man tittar på hur trenden har gått och vad som verkar vara engagerande i utbildningsmiljöer, så är det just den här glidningen mot augmented reality, alltså där du kan se den verkliga världen och den virtuella världen samtidigt. Du får känning på klasskamrater och sånt. När du är i VR, då blir du ju lite inlåst i dina glasögon, och det blir en pedagogisk begränsning. Så för vissa typer av applikationer och sammanhang, vissa typer av pedagogik och utbildning, skulle det här absolut kunna tillföra någonting. Men det som för det mesta när det kommer till teknologi, att det är innehållet och pedagogiken som dikterar förutsättningarna och villkoren för vilken teknologi som finns. Och just VR har sina förtjänster, men det är absolut inte en lösning till alla problem.